Varmt välkomna till volvosweden.se och Youtube-kanalen. Idag, vad ska vi göra då? Ni kanske kommer ihåg för ett tag sedan när vi gjorde den här videon där vi byter lampor. Dels i instrumentpanelen och sen i den här klimatanläggningen här. Ni kanske minns då att det var en lampa där som inte ville fungera runt den här temperaturknoppen här. Och hur mycket jag än har hållit på och grejer med den här, jag har bytt till säkert 5-6 olika lampor. Jag har försökt att gjort rent uppe på här men jag får inte den här lampan att fungera. För er som inte har sett den där videon där vi byter lamporna så kastar jag upp ett snabbt klipp alldeles. Den enda tråkiga lilla grejen, det är då den här ratten här för temperaturen på passagerarsidan. Den får inte jag att fungera. Så att jag får kika på den i framtiden här. Så där, då ser ni vad jag menar för någonting. Det är den där lampan där som inte vill fungera som sagt. Så att idag ska vi ta och öppna upp hela den här klimatanläggningen och titta hur det ser ut inuti. Jag kanske ser att det är en lödning kanske som har släppt, det är väl det jag gissar på, men jag vet inte, utan vi försöker öppna den här och titta lite grann hur det ser ut och vad vi kan göra för någonting. Så det första vi ska göra då, det är ju att lossa på hela klimatanläggningen, men nu ser ni att jag har redan börjat här. För er som inte vet hur man gör det här så kastar jag ju upp ett klipp alldeles här uppe nu i hörnet här. Där ni har en guide som visar steg för steg hur man lossar allt det här. Och även här nere i beskrivningen slänger jag upp den länken. Men jag tycker vi kör igång med det här. Det är fortfarande mörka årstiden här så att det är inte så där jättelätt att se om man inte har någon ficklampa med sig. Vart man har skruvar och sånt. Men där slänger vi in. Vi kastar in dem där på ett bra ställe. Vi lägger dem där inne så länge så vi kan hålla koll på vart de är någonstans. Vad är det för något på de här? T25 är det på de här två skruvarna här inne. Det är inte så jättelätt att skruva med en hand här, men det ska väl gå. Det har jag gjort förr. Många gånger. Jag startade den här Youtube-kanalen. De flesta av er uppskattar den här kanalen. Tycker att det visar på ganska bra hur man gör steg för steg hela tiden. Som jag hoppas på att kunna fortsätta. Så där har vi andra skruven. Lägger vi också på samma ställe. Ska se, jag gör så där istället. Så då. Nu. Så. Ska vi se här. Ja, här behövs det 2 händer som sagt. Ja, nu behöver jag ha båda händerna fria här för det här kommer inte gå annars. Men ni har ju länken till hur vi får bort allt det här. Jag lägger den i beskrivningen som sagt. Så har ni steg för steg där hur man gör. Ja, vi har ju lagt upp den här klimatanläggningen här. Och det är ju då den här som inte fungerar med graderna. Lampan bakom den här. Så att vi ska väl se. Jag har provat bytt lampa men det är inte det som är felet. Det är någonting annat. Vi ska försöka öppna hela den här baksidan här. Och sen ska vi se om det är någon lödning kanske som behöver att fixas till. Så. Där, vi ska lossa de här 4 skruvarna här som sitter här. Då har vi en sitter där. En där. Och så har vi en i hörnen här uppe.
Så de tar vi och lossar på nu, då får vi se när vi kommer in i den här. Sen har vi det sitter som låsklips här uppe. Så. Och sen har vi ett till låsklips här. Sådär, jag börjar få upp den här lite grann. Så. Och sen har vi då sista här, klipset här som vi... Sådär va. Så, då börjar vi få upp den här lite grann här. Om ni ser. Nu har vi fått upp kanten här. Den där fastnar lite grann till. Så. Nu har vi i alla fall kommit så här långt att vi kopplar in den här kontakten till fläkten också. Så. Då har vi ju själva kretskortet här. Vi ska se vilken lampa är det som inte vill funka. Då måste vi tänka till lite grann här. Vi ska se här. Det är den här lampan. Den där rackan som inte vill fungera riktigt. Så att även den sitter lite fast den där också. Att jag kan få ut den där nu så. Ja. Nej. Ingenting på den här sidan i alla fall. Inte vad jag ser. Så att då måste vi gå vidare. Så då får vi lossa på själva kretskortet. Det är 4 skruvar här säger jag. 1, 2, 3, 4.
Så, då har vi fått bort de 4 skruvarna här. Så här. Nu har vi ju alltihopa här, får vi se här. Hur det ser ut det här. Ja, det är jättesvårt att se det här. Det är ju supersvårt det här och se vad det kan vara för någonting. Ja, det här var lite konstigt. För att när jag kontrollerar de här, jag vill säga att den här lampan fungerar. Den funkar ju, medan den här lampan gör det inte. De får ju ström bägge två ifrån samma ställe, eller samma kontakt här. Så att det borde ju vara så här. Vi mäter den där, plussidan. Och den plussidan. Då får de kontakt där, det hör ni. Den minussidan där. Och minussidan där, då får den också kontakt där. Det verkar ju fungera. Så att jag tror fortfarande att det är lampan det är fel på då. Jag kan inte se något annat. Jag får... Om jag tittar på lampan här så är det så små. De är så små de här kontaktytorna här. Så det kan ju vara det att den inte får någon vidare kontakt där. Jag ska prova att göra rent de här kontaktytan på den här som inte fungerar här. Men det är ju så klart och tydligt att får den ström så får den också där. Jag kan prova de andra lamporna också för att se här. Vi går på den här lampan här. Ja. Den rackarn 17. Där får den ström. Och där får det också, ja. Precis. Och det är de två. Där har vi en till här. Ska se här. Ja, den får också. Den får också kontakt med den. Prova den också då. Den får kontakt. Den får också kontakt. Den får kontakt. Den får kontakt. Så att den här ska inte vara något fel på. Den här ska fungera den här. Så att vi ska prova att göra rent den här. Och sen... Sådär ja, då har vi ju bara gjort rent lite kontakterna här. Och fixat till de här trådarna här på de här lamporna. Då ska vi skruva ihop det här och prova hur det blir det här. Ja, jag tror det ser ut att fungera nu när jag kopplar in den här. Så att alla lampor lyser här. Ja, kontrolleras allting fungerar bra här nu också. Så när man ska ha den här så då ska jag sätta på blåset här. Sänka fläkten lite grann här. Så den lampan ser ut att lysa på som den ska göra när vi ska se när det här släcks. Ja då, kolla det här. Snyggt! Så att det var bara lite skit på den här kontaktytan till lampan. Det kan ju vara det att det var de här tunna trådarna till lampan också som satt lite dumt. Men jag tror mera på att det var
skit på den där kontaktytan på själva där man skruvar i lampan. Men nu verkar det här fungera jättefint det här. Ja, nu när det är lite ljust ute. Nu när det är lite ljust ute här så då syns det inte lika bra. Men det är jätteskönt att den här belysningen fungerar här. För när det är mörkt här inne då har man inte sett någonting. Då har man fått gått ifrån början så här och sen känt sig fram att ungefär, man vill ha ungefär 20 grader där. Eller någon som har varit inne tidigare och vridit på den här så att det är full flås på den här. Men nu ser vi ju som sagt faktiskt vad vi har för grader här på den här. Och det vart ju inte riktigt det felet som jag hade hoppats på att det skulle vara. Någon lödning som har släppt. Utan det var troligtvis att lampans den här kontakttrådarna var för dåliga helt enkelt. För att nå ner ända. Eller att det har blivit något spår på själva kontaktytan där. För efter rengöring och lite fipplande med de där trådarna så då gick den här igång igen. Jag hoppas den här videon blev lite intressant för er som har en sån här panel. Dels hur man kan öppna en sån här och titta om det är någonting som behöver åtgärdas. Så jag tycker ni gillar klippet. Tryck gärna en tumme upp. Glöm inte prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Tack för mig. Hej!